Hej, det här är sista videon med AFJ. Innan vi börjar den här videon så måste jag få tacka er en sista gång för att ni har fått göra det här möjligt för mig, Frida och Agnes. Det har varit världens resa och vi är så tacksamma. Alltså vi har haft så himla kul. Det har varit så otroligt att få skapa sina egna plagg, att få växa i sin stil, att få hitta sin stil, att få se er i våra kläder, att få se modeller ha, alltså plåtas i våra kläder inför droppen, att vi ska plåtas i våra egna kläder. Alltså som ni, alltså så här, som ni vet så har jag sagt alla de här sakerna, men jag kan fortfarande inte fatta att det här är sista gången. Det är så sjukt, det är som ett avslut på ett jättestort kapitel. Men som ni vet, idag så släpps ju kollektionen för AFJ. Och det är så spännande, det är så kul. Vi är otroligt nöjda med det här droppet. Nu så kommer jag visa er alla de plagg som ni inte har fått se. Förhoppningsvis har ni redan kikat in hemsidan och signat upp er och allt det där som ni, där ni får era nyhetsbrev och tider och allt sånt. I den här videon så kommer jag visa alla plaggen, hur de sitter på, lite bilder från plåtningen, berätta mina storlekar och ja, sånt kul. Och ni hittar självklart länken till kollektionen nere i beskrivningen. Så den här videon är i samarbete med Naked och mig. Så nu tycker jag att vi börjar. Och då börjar vi självklart med ett plagg som ni inte har fått se innan. Och det är en vit klänning. Som är perfekt längd. Jag hoppas ni hör mig här borta för att jag har aldrig spelat in på det här viset här i lägenheten än. Den är vit. Den har en fyrkantig skärning. Skärning. Så det är även där bak. Och sen har de här jättefina ärmarna. Med en liten volang vid händerna. Och den är väldigt lång, det är inte såhär tre kvart utan den är lång. Men sen är det så snyggt att dra upp så man får lite mer puffiness. Så. Sen är den insydd midja. Skulle man vilja fästa till det så kan man ju sätta på ett bälte för att framhäva midjan ännu mer och göra den lite mer festlig. Men det här tycker jag är en jättefin studentklänning. Nu så firas ju inte studenten riktigt på samma sätt i år. Men fortfarande en väldigt lätt använd klänning. Näst ut så har vi den här lila klänningen som jag fått så himla mycket komplimanger över. Alltså den här klänningen, jag visste att det här droppet skulle vara ett dropp som visar min klädstil lite mer. Jag önskar dock att jag hade lite mer färger nu i efterhand. Men oavsett så är allt otroligt fint och vackert. Den här klänningen är ju en sommardröm. Nej men den är så himla fin. Den här färgen är lite vågad. Men det är ju så himla trendigt med färg just nu. Så jag... men jag älskar den här. Sen är det ju också sjukt trevligt att slänga över en stor stickad tjock tröja. Och så har den här som en kjol. Men den är jättefin. Jättefin. Den är ju snedskuren så här. Och så har du ett knäppe i sidan. Och sen här inne i sidan. Och sen har vi ett litet bälte till. Som du kan vrida vart du än vill ha den. Om du kanske vill ha den där bak. Om du vill ha den mitt på sidan. Spelar ingen roll. Sen har vi ju den här gömda slitten här. Supertrevligt. Och i båda klänningarna som jag har visat nu så har jag storlek 36. Sen har jag skapat två rutiga set. Och då har vi ett rutigt med byxor och ett rutigt med kjol. Och sen är ju också kavajerna lite olika. Men här har vi ett favoritset. Och då har vi först
den här kjolen som är mega hög. Sitter så fint. Och sen så är den overlappad så att det går ner lite så här asymmetriskt. Och sen har vi en oversized blazer. Och allt kommer ju säljas separat. Så vill du bara ha kjolen kan du köpa det. Vill du bara ha kavajen kan du köpa det. Men jag tycker att allt går ihop så himla fint tillsammans i hela kollektionen. Så att du kan använda typ allt med allt. Den är väldigt lång i ärmarna som ni vet att jag älskar. Jag har ingenting under det här. För att jag tycker typ inte att det behövs. Men ja, du knäpper den här i midjan och... Här kikar ju liksom kjolen fram lite så att det inte blir för revealing. Och i det här har jag också storlek 36. Men jag skulle typ personligen föredra storlek 38 i kjolen. Mest för att ja, men typ kunna röra mig lite mer. Alltså jag, 36an sitter ju som en smäck på mig. Allt går ju verkligen på och jag kan ju röra mig. Men bara för att se om jag skulle trivas bättre i 38. Sen har vi två super fina koftor som jag har designat. En vit och en lila. Och den här lila är i samma färg som klänningen. Perfekta basplagg att ha i garderoben. Och jag älskar att de är kroppade. Och sen är det de här fina pärlorna som knappar. Också väldigt långa i ärmarna. Och i de här har jag storlek 36. Och de är superfina ihop. Så vill du och din bästvän ta lite fina bilder ihop, då rekommenderar jag de här, gumman. Nej men alltså, de är super söta. Och jag älskar att jag gjorde en i vitt och en i lila. Vad man nu föredrar bäst. Den vita tycker jag är super fräsch. Och den går jättefint ihop med den här kjolen. Men jag ska visa er den lila också. Här har vi den lila. Och den här tycker jag också funkar jättebra till den här kjolen. Just för att kjolen går lite i blåa toner. Så jag tycker att det kan bryta av väldigt gulligt. Precis likadan som den vita. Och här kan ni få se lite bilder från plåtningen i koftorna. Här har vi det andra rutiga setet som går i beige toner. Och då har vi en kroppad blazer. Också långa ärmarna, väldigt viktigt. Sen har vi de här kostymbyxorna som är... Nej men alltså de här kostymbyxorna, jag är så nöjd med de här byxorna för att de är... Oj, nu ska vi se. De är långa och sen så har de en liten slit som är så himla trevlig. För det tycker jag är så fint att ha på byxor så att skon kan kika fram lite om du vill ha klackar, sneakers, tofflor, jag vet inte fan. Jag tycker att byxorna har en superfin passform. De är inte för tajta på låren. De sitter superbra i midjan. Och sen är de ju raka ner till med den här slitten. Och sen så tänkte jag, alla kanske inte vill ha rutigt. Då har vi ett par vanliga beige. Här har vi de beige. Och de är exakt likadana, bara att de är beige. Det är typ lite linnebrallor på de här skulle jag säga. Så ser de ut. Superfin passform. Fickor. Eller ja, fickor här bak. Slitter ner till. Nu är de här lite ostrukna. Men hur som helst. Till det här så har ju vi min superfina stickade topp. Den här toppen tror jag kommer bli superfin i sommar. Och den funkar så bra med byxorna och med kjolen. Toppen är ju då stickad och även ribbad. Se hur bra ni ser. Och här kan ni få se lite bilder från plåtningen när jag har på mig den här outfiten. Den här toppen är verkligen lätt att använda med kjol, med jeans, slänga över en skjorta. Alltså det, när man har en tröja utan ärmar, då har man så himla mycket möjligheter att ta sin outfit till nästa steg liksom. För att jag älskar ju lager på lager. Nu till sommaren är det väl kanske lite dumt, men om man skulle ha typ en så här någon sån här ärm under,
skulle ju det vara superfint. Här har vi sista outfiten. Och det är så många av er som inte har fattat att shortsen är med i kollektionen. Men det är de. De har jag designat och de är lite gråtvättade. Nu ser de väldigt svarta ut på kameran. Men de är gråtvättade, så är de lite slitna här nere. I de här så har jag storlek 38, men jag kan även ha 36 utan problem. Men 38 tycker jag ger lite av en slappare look. Och sen så har vi den här vita stickade tröjan som... Alltså den här outfiten tycker jag är så himla bra. Alltså det är en bra outfit. Det här är ju helt perfekt att ha typ till en grillkväll eller till en picknick eller... Ja, alltså om du bara ska springa lite ärenden på stan. Alltså jag har ingen aning. Men då har vi de här pricksäkra shortsen och en liten ribbad stickad tröja på det. Och den här tröjan är också polokrage. Så hörni, det var alla mina plagg. Agnes och Frida kommer ju visa upp deras plagg som de har designat på deras sociala kanaler. Så Agnes kläder hittar ni på hennes IG-story och på hennes Instagram-inlägg. Och sen så hittar ni även Fridas kläder på hennes IG-story och på hennes YouTube-kanal. Hur som helst så är det här allt som jag kommer visa upp idag. Och jag hoppas att någonting faller er i smaken. För jag tycker att allt faller mig i smaken. Men som sagt, ni hittar ju liksom länket till allting nere i beskrivningen. Ni hittar kollektionen nere i beskrivningen. Det sista jag bara tänkte nämna innan vi säger hejdå är att i de här topparna som jag visar upp nu mot slutet så har jag storlek 36. Så det var det. Nej, men skas med er nu. In på Nikeds hemsida och klicka hem något fint så skulle vi bli så himla glada. Puss och kram på er så ses vi i nästa video.